klass 1-försöket här i V75-5 avgörs över lång distans, 2640 meter. Ekipagen är på plats bakom bilen med 100 meter kvar till start. De är iväg. Jämn inledning invändigt, nummer 2 Baliero Meras, galopp för nummer 6 New Generation. Det är nummer 4 Staro Iron Maid som är allra snabbast till täten. Långt utifrån har vi även nummer 8 Polonia fram mellan hästar nu, nummer 2 Baliero Meras. Invändigt sen 9 Moon Dancer. Det är 2 Baliero Meras som har tagit täten. Har ledningen här ur den första svängen upp till halvvarvspassering. 1.11,9 är kilometertiden för de inledande 500 meterna. Som andra följer nummer 4 Star Iron Maid, först i andra nummer 8 Polonia. Där bakom i andra 3 Excellent Conway Class, 3 invändigt 9 Moon Dancer, i rygg på honom 10 Maximilian Trotter. Sen följer nummer 5 Panoramic. Går ut här på den bortre långsidan. 7 Eagle Shot hittar vi ännu längre ner. Där invändigt efter markförlust inledningen ett Heartbreaker VS. Vi har där i klungan också nummer 12 Da Vinci Boko när varvet är travat på 1.14,4. Med nummer 2 Baliero Meras i täten. Följd i andra spåret av 8 Polonia. Vi har nummer 4 Staro Iron Maid i rygg på ledaren. 3 Excellent Conway's Class finns i utvändigt andra par. Där invändigt sen nummer 9 Moon Dancer. Bakom Moon Dancer 10 Maximilian Trotter på innerspår. Sen följer 5 Panoramic. Det vankas slutvarv här i klass 1-försöket. I fjärde utvändigt hittar vi 7 Eagle Shot. Där invändigt ett Heartbreaker VS. Där bakom 12 Da Vinci Boko. Men det är nummer 2 Baliero Meras som är i täten. Anför fältet här med 800 meter kvar till mål. Följd i andra spåret av 8 Apollonia. 4 Staro Iron Maid i rygg på ledaren. Sen har vi 3 Excellent Conway's Class i andra spår. Utsöker sig 5 Panoramic upp till 2000 meter. 2 Baliero Meras kommer dit på 1.15,2. Bakom Panoramic har vi 7 Eagle Shot. Men de har långt fram till den ledande 2 Baliero Meras. Som har täten här inne i slutsvängen. Följd av nummer 8 Apollonia. I rygg på ledaren nummer 4 Staro Iron Maid. Där i andra spår nummer 3 Excellent Conway's Class. Vidare i tredje nummer 5 Panoramic. Blir ett fjärde spår här i utgången av svängen när vi har 2 Baliero Meras först inne på upploppet. Nummer 2 Baliero Meras leder före 4 Staro Iron Maid. Men det är 2 Baliero Meras som har ett klart övertag här. Långt ut kommer nummer 7 Eagle Shot, men vi har 2 Baliero Meras. Vinnarna i vinnarcirkeln, ägare och kusk Erik Adelsson, efter att Baliero Meras plockat hem det 75-5. Ett klass 1-försök. Svante Båt tränar ju Baliero. Och Erik såg väl ut att ha ganska bra koll på det här loppet. Grattis. Tack så bra. Grattis. Det är kul att du får låna lite dina hästar. Du hade bra koll på det, va? Ja, det tycker jag. Jag hade ganska mycket i hästen och det kändes komfortabelt hela vägen. Du känner ju hästen väldigt väl. Ungefär som han brukar kännas. Ja, det tycker jag. Han kändes kanske till och med bättre idag än förra gången. Förra gången så hade jag jättesnabbt beslut att ta. Och när jag tog mitt beslut och förändrade saker och ting, för precis när jag hade bestämt mig, då tappade Luddes häst travet utvändigt och galopperade, alltså i förra starten i derbykvalen. Jag tror att hade jag väntat ett par sekunder till och gått utvändigt, så hade vi nog gått i derbyfinal imorgon. Men det var i alla fall plåster på såren idag. Absolut.
Vad säger du om den holländska hästen som du kör här i Jägersro Storia Triumfpris, Fidelity Rhythm? Ja, hon känns fin. Det är klart att det är lite annorlunda motstånd. Nu är det hingstar och riktigt, riktigt bra hingstar. Men det är en trevlig häst som har ett bra spår. En outsider tycker jag. Och så ska du försöka vinna ditt andra derby imorgon. Ja, det jobbar vi på. Känns det? Ja, det känns jätteskoj. Det är ett bra läge. Svante och Jimmy verkar nöjda med hästen. Så att, ja, jag ser fram emot det. Gats där. Tack så bra. Erik Adelsson, segerkusk, Svante Båt, tränar Valerio Miaras som plockar hem V75-5.